Då ska vi se hur stor blir varje amortering. Ja, då tar jag hela lånet här då som är på 8000 kronor. 8000 och så dividerar jag med antalet amorteringar. Det var ju en amortering varje kvartal och det skulle göras under två år. Så varje år innehåller fyra kvartal. Så fyra gånger två det är åtta. 8000 delat med 8 det är detsamma som 1000. Så svar varje amortering blir 1000 kronor.